Då har vi äntligen släppt den efterlängtade funktionen Pricelist Templates till vScope Billing. Den här funktionen gör det mycket enklare för er att skapa kostnadsrapporter över er IT-leverans helt enkelt. Med färdiga prisförslag på hur saker och ting ska prissättas. Just i den här versionen har vi släppt en pristemplates som vi kallar Microsoft 365 licensiering. Den innehåller egentligen alla möjliga typer av licenser som man kan hitta ute i er miljö. Och de ligger färdigspesade i vScope out of the box. Det enda ni behöver göra är att lyfta in dem och anpassa dem efter just era behov. Och i den här videon tänkte jag visa kort hur ni gör det. Först kort lite bara hur ni hittar templates i gränssnittet. Ni hittar alltså inne i billing under prislistor så finns här nu en knapp som heter View Templates. Vad är nu templates? Templates är read only, alltså ni kan egentligen enbart titta på dessa prislistorna som förslag egentligen och se vad de innehåller. Härifrån kan vi sedan lyfta in dessa price items in till våra valda prislistor. Men det är alltså bara tittarläge som gäller här. Som ni ser, vi kan inte ändra någonting i själva templaten utan det är först när vi lyfter in dessa i en prislista som de blir möjliga att anpassa exakt efter era behov. I den här videon kommer jag inte gå igenom hur ni sätter upp billing och tilldelar billing accounts till era assets utan det får ni kolla på i en annan video eller läsa om på vår supportsida. Utan jag vill bara snabbt visa här hur jag kommer igång med templates och hur jag kan nyttja det. Här ser vi vår säljavdelning som är då klassade med vilket billing account och i detta fall ser jag också vilka licenser de har. Om jag nu vill försöka få en överblick över de faktiska kostnaderna så skulle jag ju behöva skapa price items för varje enskild licens. Men med templates kan jag nu helt enkelt gå in och titta på 365 licenser. Vi ska se vad vår säljavdelning, vad de använder för licenser genom att helt enkelt återanvända den här. Microsoft 365 licensiering skapar vi. Jag kan också konvertera detta till en ny valuta. Det vill jag ju inte i detta fallet. Det är SEK. Och här har vi då lyft in detta nu bland våra price list. Det vi behöver göra nu är ju alltså att gå in på säljavdelningen och skapa ett avtal från den här prislistan. Det är allt jag behöver göra. Tittar jag nu på agreementet så har jag nu fått en uppdatering med alla de reglerna vi lyft in. Så kan jag nu applicera dessa på de assets som den här avdelningen säljsupport nyttjar. Och direkt här nu kan jag se vilka användare som nyttjar vilka licenser och vad de kostar totalt här. Vill jag kan jag ändra de här priserna enligt mitt behov. Här ser jag nu, jag lyfter in alla priser för jag vill kolla precis. Jag vill inte riskera att missa någon licens här. Vill jag nu uppdatera priset så gör jag ju det här inne. Till exempel att jag vet att våra E3-or inte kostar just detta. Och kanske vi har fått rabatterare som kostar 500 kronor. Uppdaterar de här så uppdateras de också i mitt agreement. Helt enkelt. Här, som ni ser, står 500 kronor nu. Givetvis måste jag inte lyfta in hela mallen bland mina price list, utan jag kan välja specifika price items att lägga till i en färdig prislista som jag redan använder idag. Detta för att jag kanske vill bara synliggöra vissa licenser som vi faktiskt ska fakturera ut eller dela med beställarna. Och det kan jag göra i detta fall. Jag tänkte visa det från vår utvecklingsavdelning som alltså redan har ett avtal med oss. Just nu är det på 0 kronor. Prislistan heter vScope AB 2026. Det är alltså vår egen prislista som vi redan har skapat. Går jag in på denna prislistan så ser vi hur den är uppsatt just nu. Kolla nu. Jag kan alltså välja att skapa ett nytt price item. Välja att kopiera. Gå in till den här mallen. Och i detta fallet vet jag att jag är lite nyfiken på just våra F1-licenser. Så jag väljer att lägga till dessa. Nu kan jag direkt här ändra eventuella priser, rabatter, beskrivningar, artikelnummer eller vad det nu kan vara. Innan jag väljer att spara och lägga till den i min prislista. Nu automatiskt har ju då våra avtal uppdaterats. Och här kan jag se att vi har 3 stycken F1-licenser och vilka personer detta är. Som ni ser här nu, detta är alltså inte alla licenser som ligger i mallen utan detta är bara enskilda
price item som jag själv väljer vilka jag vill synliggöra för mottagaren. Jag behöver inte göra detta från prislistehållet så att säga, utan jag kan även gå direkt till min template och välja att lägga till i prislistor. Så jag tänker att i detta fallet så tror jag det finns en E3-licens jag också skulle vilja synliggöra. Jag kan titta på den här, jag kan se hur den är konfigurerad och ändrad. Det kommer jag inte göra i detta fallet, utan jag kommer bara välja att lägga till i min vanliga prislista. Då får jag möjlighet att ändra detta i det här steget. Vill jag inte göra några ändringar så tar jag spara. Och nu har den lagt till i min prislista. Vilket jag då kan se här nere. Hittar vi nu E3. Och likaså kan jag gå in på avtalet som då vår utvecklingsavdelning har. Kan jag se att den har lagts till här. Snyggt och prydligt. Så här nu ser jag både de som har F1 och de som har E3. Med den här funktionen så hoppas vi att göra det mycket enklare för er att komma igång med kostnadsrapportering och att ni kan hålla den uppdaterad och rättvisande för vad som faktiskt levereras ut till beställarna. Så prova det och testa att komma igång och höra av er om ni behöver någon hjälp.